Pontus Nätterberg, 5-0 blir det mot Västervik till slut. Vad säger du om matchen? Ja, det var en jättebra match, men det var skönt att vi vann. Och det var ändå en stabil serie. Mm. Och jag håller med till viss del, 5-0 blir det, men ändå ser ju inte kanske... De har ju rätt så mycket av spelet. Vad är det som gör att vi får de här siffrorna och ändå så kanske det är Västervik som har det mesta av spelet? Ja, det är väl lite blandat, lite flyt och lite att vi är effektiva när vi får chanserna. Och så får vi många psykologiskt viktiga mål. Mm. När de är på gång så liksom får vi sena mål och så. Det är bra för oss. Vad är det som det känns som inte funkar riktigt från er sida då? Nej, det är väl inte riktigt energin som behövdes idag kanske. Vart iväg och så tuff match sist och ja, det är nog starkt att vinna tycker jag. Mm. Och två mål från dig också. Mm. Kan du berätta om det? Ja, det var skönt att det lossnade lite. Det var väl lite flytmål båda två, men det gäller att vara där på rätt ställe. Var det verkligen flytmål då? Ja, lite så är det. Lite så är det. Okay. Jag tar gärna dem med. Låter bra. Ja. Då står ni på 10 poäng nu. Och då är halva kvalserien spelad. Hur känns det utifrån den position ni befinner er i tabellmässigt? Mm. Nej, men det känns bra. Det är bra utgångsläge. Mm. Och fortsätta berätta nu när vi som är på gång och går köra. Mm. Hur säkert känns det på 10 poäng? Nej, det känns inte säkert någonting. Vi måste fortsätta spela bra och inte ta något för givet liksom. Det krävs hårt jobb och så. Spela ting skulle allsvenskan nästa säsong. Ja, det hoppas jag. Det låter bra. Tack så mycket. Tack. Klockan.